Har du blivit tillfrågad att läsa någons text och säga vad du tycker? Att ge respons gör du för att hjälpa någon att förbättra sin text. Att ge respons innebär att ge tydliga synpunkter som är användbara för den som skriver. Att till exempel säga "det var jättebra" är varken tydligt eller användbart. Bra respons är också uppriktig, och det kan vara svårt. Att säga "tråkigt" eller "jag fattar ingenting" är i och för sig uppriktigt, men det hjälper knappast den som skriver. Tänk på hur du formulerar dig för att hjälpa den som skrivit att ta emot responsen på ett så bra sätt som möjligt. Säg hellre "du behöver utveckla din miljöbeskrivning" eller "här känns det oklart, förtydliga gärna resonemanget". Då ger du respons som är tydlig, uppriktig och användbar. Det kan kännas nervöst att ge respons. Det finns ju risk att du gör någon arg eller ledsen. Kom ihåg att du ger dina synpunkter för att hjälpa till. En jättelång lista som tar upp alla svagheter och förbättringsförslag du kan hitta i texten är inte så uppmuntrande. Koncentrera dig på ett eller några få förslag till förbättringar. Och kom ihåg att peka ut minst lika många bra saker med texten. En enkel modell för respons är 2 stjärnor och en önskan. När du använder den modellen uppmärksammar du 2 bra saker med texten, stjärnor, och en sak som kan förbättras, din önskan. Tänk på att beskriva både dina stjärnor och din önskan på ett tydligt, uppriktigt och användbart sätt. För att göra din respons ännu lite tydligare och mycket mer hjälpsam kan du anpassa responsen till den texttyp som du ger respons på. Om du vet vilka egenskaper som utmärker den här typen av text kan du ju jämföra texten du läser med de egenskaperna och se om det är något som saknas eller behöver bearbetas. Är det till exempel en argumenterande text du läser, kollar du om skribentens åsikt kommer fram tydligt och om det presenteras passande argument. Varje texttyp har sina egenskaper och det kan vara bra att använda en checklista. Kom också ihåg att uppmärksamma de saker på checklistan som skribenten gjort bra. Men innan du tar till checklistan kan det vara bra att läsa igenom hela texten. Det första intrycket är viktigt, så ha pennan redo och anteckna. Skriv ner dina tankar, känslor och saker du undrar över. Använd gärna symboler, till exempel en stjärna för det du tycker fungerar bra och ett utropstecken för det som kan förbättras. Vid första genomläsningen markerar du allt som du av någon anledning reagerar på. Sen jämför du med din checklista för just den här texttypen och antecknar om det är något mer som saknas eller behöver utvecklas. Nu behöver du tänka till. Du kan inte ge respons på alla detaljer, så välj noga ut de kommentarer som du tror är till störst hjälp för skribenten. Om du ger respons på stora övergripande egenskaper behöver du inte samtidigt kommentera små saker som rör språkliga detaljer. Tänk dig att det var du själv som skulle få responsen. Hur skulle du vilja att den var? Vilka synpunkter är värdefulla? Kom ihåg att formulera dina synpunkter på ett vänligt sätt. När du ger negativ respons kan den vara ganska mild, men ändå tydlig. Så om din respons nu är tydlig, uppriktig, användbar och vänlig, om den är konstruktiv, då kan du lämna över den till skribenten och vara nöjd med att du har hjälpt någon att förbättra sin text.